Kinex Beats. Yeah, motherfucker, second session. Shot. Åsen är kid, håller gudaklass. Som i sound är fan skönt som en sprutorgas. Det röser lika skuren som en judetask. För det sprider bara skit som ett utedass. Ni vet att Åsen är kid, alltid slutar med vinst. Om ni undrar, ger jag brudar mitt nummer som drick. Som du säkert anat, är jag över din level. Försök att ta dig upp på det, stay way to heaven. B.A. fucking SS1. Ska du vinna mot min mannen, fan vad kef du är. Tredje låten, så blir det tredje gången gilt att visa Sverige att jag droppar bomben på bil. Jag är annorlunda, tyst speciell, och bevisar igen att jag är bäst ikväll. Så håll käften stängt, för jag är bäst, fy fan. Basse passar micken till näste man. Jag är den konung, när jag droppar skiten på scenen. Jag fucking flippar i gamet och sedan skriker i GB. Och jag vet att jag flippar ibland på era fiktiga fights. Men jag skiter i hype, för hela skiten blir nice. Ja, hela skiten blir tight, får hela Sverige att skaka när jag skriver ett rhyme. För ni kan kalla mig för fucking rimmästare och snälla sansa dig, din jävla bitch jag ser. Ja, jag vet att jag har gett det på scen, men det är jag som har rätt och fucking resten har fel. Byxor ska vara säckiga, t-shirts ska vara hängiga. Inte foto på stoppar som sedan tror att de är sexiga. Ren fakta till fucking 100%. För många har fel, men denna snubben har rätt. Så håll munnen stängd, din lilla bitch. För jag får förlamade att inte kunna sticka sig. Hänger du med eller kompis, vad gör du? Bäst att du drar dig tillbaka så förhud. Jag skakar min snopp och jag ger dig chans, brud. Tro mina ord eller fråga din Berud. Yes sir, det är färdig led. Jag bara sätter mig på muggen och jag skiter ut din värdighet. För ärlig kompis, titta på mig, jag är tvärfet. Medan du och dina kläder kommer ifrån A och B. Yeah. Jag glider in, ger dig den första varningen. Och när den andra kommer, så bokar datum till begravningen. Ett år har gått, jag börjar om typ som Noak. Medan du är meningslös som cigaretter utan tobak. Så lika bra backa böna och be, för det blir fet succé när radar med backen i game. Denna session är fet, det är en glöd, det kommer du vet. För det är en självklarhet att den blir playdad på din MP3.